we rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho, a pirate's life for me. Defying all logic, dude. Kak i vattnet, det är allt Yay! annat logic. Esbjørn, kom og ikke defying all logic kick. Ah! I get chuzzled. Awesome! Eta sørste. Eat the last piece, my son. Thank you! Nu tar vi inte fri här. Follow my leads. Jeg har en idé. Sir, yes sir, navigator. Jeg mistet ideen, John. Ja, det är det? Ja, jag känner det. Defeat those foul beasts. Jeg har en ikke idé, dude. På en låt då. Jag gräver det nyrat nu. Nej. Okay. Jeg synes det modify ideen, John. Slight complications. Jeg har a bit of doom. Höna! Far ut the pit of doom! Far ut the pit of doom! A bit of doom. Oh! Now let's follow the navigator again. Follow me. Skallington. Then where you at? Experience. Must have experience. Ah! Oh, Kill the lag. skeleton. The zombie. Kolla det, snäcka hundar. Hey! Simon! Send you ally. Get the Do zombie. you have a voice? You have the voice, Simon. Bojota! Fossroda! Nej. Bojota! Smack face! Ah. Jag köpte ju roppen då. Det var gott, jävla tjejtrippet. Det var gott. Ja, det var det. Ytterligare trippet. Jag gotta kill him with my book. Oh shit, jag hade en creeper för mig. Här är han dratt. Hej tid. Jag luktar kavamen. Nej, kakamen. That's my creeper. Help! Help! So his face is me about how to hoppa. Oh, I got gingerbread man. I can see my gingerbread. Oh wait, same as a gingerbread man from here. Yes, and I am awfully attracted to it. Okay, follow me. To justice. Här Myra. You might remember this gingerbread man from our Christmas special. That's because... Så skal du köra annotation about our Christmas man. Oh yeah. Gingerbread man. Sandstickler spör. Icke tronen. Min Ah. epis nu. Da-da-da. Och så har elevator music. Yes. Och så var jag. Anyways, it actually should be if I probably. But yeah. Hey, kan you be room will? Shumwell! Yay! Och cabin och Christmas special island. Nej. Jo, Okay. Say gingerbread man, can you handle the heat? Så jag bara allt. No! Oh, sick of them very No! What have I done? What No! have I done? I'm so sorry. I'm so sorry. An airship? I'm so Yes! sorry. Yes! Sorry. Och så står flashback nu. Finest! There we go. Alltså till flashback har hänt det. Så är man att äta en kaka och glömde styra på köra en björn. Nej, det som hände här var att jag körde en kaka till mig själv som var förgångskaka. Och så skulle jag sätta eld i kakorna. Och så räknade vi så. Och så lade jag med att försöka elden av kakamannen här inne. Och så kom det äldre balloner, och så kom det äldre balloner då det värsta det. Ja. Och så för dotter 9.
Och så alla mina bumpers med är ju i laknen där kraschen är ju här och så bara Nej. Det som jag gjorde var att äta kakan upp i ballonen. ja. Hey! Okay, passa! Och jag har beautiful Home news. sweet home. Kom till dunkla lucha luftballoner så nu får jag för det. Ja. Oh, you think jag vet inte man vi åker crew nu. Speran. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte vad skuld det. Jag vet inte. Jag kan liksom massa fastnäs i know. Bara vi och så det bara. Kan det inte nu? Kan det inte? Ja, jag ger okra hus samma med Smartberry så hvis vi gör det på telefon så kunde vi bara klotcha ner en flicka. Know what I'm saying? No. If you don't, that's because you're not smart and you prove my point. To be. Jag fattar. Okay. Thanks for sharing, man. Thanks for sharing, man. Hello, I am thanks for sharing, man. Yeah. Sådan. Emotional trailer. Jag börjar till nästa film. Okej. Vi har en good time now. Okej. Kom upp här. Oh yeah, vi ger den en ballon. Wait, what? Kom till att landa ballong. Ja, så vi kan bara ballon på toppen. Det är just Och så flicka hit. Defies all logic. Yes. Och shot Jordan jag kommer med. Sälja gör det. Det känns sant och inte annars. Åh, det var det flottaste skipet där eller. Jag vill näka rot. Jag vet inte hur det går till idag. Hej tid. Vi har 42 kvittot. Hej tid. Jag har akkurat löst problemet på en ännu bättre måte. Kom på tätje. Okej. Som du vet, kunde fåglar flyga. Och kväta fåglar som vi inte har, va? Fjärrar. Och vad ska jag säga? Fjärrar är lättare än luft. Och vad ska jag säga? Först 100 fjärrar. Och det är inte jag. Jag tycker det kan vara 24 grot. Jag snack fjärrar. Det är körs ballonat jag kan. Wow! Jag följer för rummet där! Och så gick du upp efter så det ser ut som vi Wow! Wow! Okej. Oh. Tjena! Är det en Jack Jens back gunpowder? Clark's awesome to me. I am Jack. At night I turn into Jack. You are Jack, the Jack Smugface? From the legends. Ja, jag nu menar dramatic music och det tar som att det blir hjärta och shit. The other Jack, I mean. Time to dig a hole, man. Men du är Jack Smugface. Det är Jack. Smuckface. It's Jack. Creeperface. Ja, is it Jack the Jack Smugface? Men du är Jack Smugface. Is it Jack the Jack Smugface? Ja, men det är Jack. Smuckface. Simple as that, man. Simple as that. Kan säga det? Och ja. Nej. Nej. Leave me alone! No! No, you cannot get me! No! No! Oh wait. Okej, ballon nästan för något dock. No! Okej, tid. Jag har funderat på hur den inte kom upp än.
Kan är det? Det tog jag smart på dig sitter fast i gör det. Är du klar nu? Nej, spänning fast. Ta in ut på lådan. Bo, sus, okej. In i huset. Ja. Jag vet hur det är. Atcher, Choco. Nej, ja, till Svartberg sitter fast i hjörnet. Jag får lösa den nu. Ta in i hushjörnet. Jag må komma ner, han är inte fast i det hållet. Okej. Okej, då får vi hit. Och Benno, jag känner det. Aj, shit, Oh, nu. new guy! New guy! Han är där. Guy! Come here, new guy. Alla horna må vara efter. Kerstin och Simon. Svartberg. Här är det. Inte ger upp, Simon. Vad är det? Vi är far nu. Ja? Vi har tecknat. Oh, allt visste Nej, knappt, Simon, kom in till rummet. Atcher, Choco. Men jag är akkurat korsat. Vad heter det? Ska jag gå där? Off we go!